Ja, men hej! TV-Tim Sweden här. Fredag. Avsnitt 531, tror jag. Jag kör här lite långsamt så att ni hör vad jag säger. Och för er som inte kan surrotugget från Jordbro får ni här en lektion i redig malmöitiska. Herr Redhawks, vi är kvar i SHL för vi har slått ut Brynäs. Jiha! Och nu till lite snabbare tempo så att ni blir pigga och glada så här inför helgen. Jag har absolut ingenting att prata om, ingenting att berätta. Så jag tar en kaffe så länge, se om jag kommer på någonting. En kanal som inte har någonting att säga är alltid bättre än SVT. I alla fall när det gäller nyheterna. För där får man bara samma tragik, samma mög, samma skit, shit, hela tiden. Men ja, som jag skrev idag på någon kanal, jag tror jag lägger ner mycket av det här med politiken. Alla är korrupta, alla ljuger, alla fuskar, ingenting blir bra, ingen tänker på folket, förutom Trump. Jag säger det. Jag gillar den här bilden, den är lite blasfem i och för sig, men den härliga bilden när Trump går där i sin långa blåa, mörkblåa rock då. Och Jesus går bakom honom och så står det så här, We're here to save the world. Vi är här för att rädda världen. Den är lite olaglig den bilden egentligen, men ja, vad ska man göra åt saken? Jag ska börja någonstans. Rafael har ju namnsdag idag. Vem tänker ni på då? Jag tänker såklart på Rafael Nadal som bygger ihop sin gamla sargade 37-åriga kropp för att han ska kunna vinna sin 15:e blir det va? Franska öppna nu och ta 23 Grand Slam så han går förbi Djokovic igen. Han har varit mycket skadad sista tiden, Nadal. Han hade säkert haft fler turneringsvinster om han inte hade haft problem med både foten och reben och annat. Å andra sidan, Djokovic har haft fler om han fick åka till USA troligtvis. Nu är ju Alcatraz, alltså Carlos Alcaraz heter han egentligen. Jag kallar honom för Alcatraz. Jag tycker det låter lite kul. Han är världsetta igen och han hade en ganska allvarlig skada nu precis. Men han är bara 19 år, knappt 20 där någonstans va? Han kommer ju att hålla i många, många år om han inte får några konstiga skador. Han är den som kommer att sätta stopp för både Nadals och Djokovics karriär. Men jag tycker ändå det är skamligt att han inte får åka, Djokovic såklart, Nolemannen till USA. Jag får inte göra det heller för att vi inte är skjutna i armen. Jag gick in igår och läste till en konsthandlare som jag känner här i Malmö. Han envisades med att man visst fick åka till New York. Nej, det får man visst inte, sa jag. Och det står på CDCs sida att de är på väg att häva som sista land att turister får åka till USA utan att vara skjutna i armen. Samtidigt meddelar Vita huset, ni vet toaletten, vi tycker inte om det här beslutet. Vi måste se till att alla fortsätter skjutas i armen så vi skyddar vår befolkning. Framförallt de unga och gamla. Va? Ska inte medelålders skyddas? Och dessutom, det funkar inte ens en gång. Och var är pandemin? Och var är den här jättefarliga grejen? Alltså, det här är helt andra krafter bakom, va? Ni vet, Santa Claus, som inte ens heter Santa Claus. Han heter Satan Claus. Men det kan ni räkna ut varför jag säger det och vad jag menar med det själv. Hur som helst, 10 april säger de, nu sägs det 11 maj. Jag vet i fasiken vad de håller på med där. Oh, man blir så trött på dem så det liknar ingenting. Men, vi får ta en sak i taget och hoppas på att det löser sig. Politik i allmänhet, det här med SD och AFS och, nej, jag vet inte. Just nu känns det som att jag lägger ner, det är så tråkigt och meningslöst och man får helt enkelt satsa på sig själv, sina vänner, sin familj. De man mår bra med ska man satsa på. Och när man säger att man börjar med sig själv, ja, det är inte egoism utan det är för att man kan inte vara bra för andra förrän man mår bra själv, har jag läst någonstans. Troligtvis i Veckorevyn 79. Kanske var från Carola Häggkvist, vad vet jag. Livets ord. Ja, just det. Jag och Johan gjorde ju andra delen av det här med Bibeln och religion igår. Det var ju fantastiska kommentarer hittills. Det rullar ju på med tittare där. Man ska inte säga saker fel, så jag försöker säga saker rätt, men jag vet inte om det går helt enkelt i det här sammanhanget. Samtidigt som jag tackar för alla kommentarer, måste jag också här, när det gäller mail, kommentarer och så, be er, på samma sätt som jag gör med andra avsnitt,
Var snälla och skriv inte bara en kommentar så här. Människan har funnits i 200 000 år. Då får du tro på det, du som tror det. Du kan till och med ha rätt, vad vet jag. Men det hade varit mycket bättre om ni som skriver saker, vissa av er gör det och jag tackar för det. När det är långa kommentarer, ni som gör det här med ganska långa kommentarer om de här ämnena, skriv gärna en mail istället då till tvtimsweden@gmail.com. Ni ser mailen där nere sen. För att långa kommentarer är jättesvåra att svara på. Jag går ofta in och kollar alla kommentarer, klickar lite, svarar några, men det är jättesvårt. Det blir oftast för korta svar som jag inte är nöjd med. Det blir inte rätt heller. Det kan tolkas också som kymiga svar. Va? Nej, det är bättre att ni skickar mail då. Jag satt där och tänkte, vad fan är min mail? Så här, säger jag rätt? Säger jag fel? tvtimsweden@gmail.com givetvis. Och då är det lättare att svara. Jag måste lägga till det att Johan och jag har inte pratat ihop oss om det här. Jag vet inte hans innersta tro och känslor. Han vet inte mina. Vi pratar om tycken här, så ni vet det. Vi utgår i den här serien från att Bibeln är Guds ord. Vi utgår ifrån det. För det gör samtalet relevant i de här ämnena. Om någon sen vill komma och påstå att det inte är det, då ska man ju ha lite belägg för det. Ni som säger att det är sagor eller ni som säger att det är bara människor som har skrivit det. Då är frågan, har ni studerat profetier? Har ni studerat hur Bibeln är uppbyggd och hur den sitter ihop? Att det är en röd tråd och att skribenter som skrev de här texterna, de här 66 böckerna och breven under en period på cirka 1700 år knappt. Har ni tänkt då på att de här människorna, många av dem inte pratar samma språk, inte bodde i samma länder, inte i samma städer, aldrig har träffats? Och ändå är det en röd tråd rakt igenom. Det är ett sätt att studera Bibeln på, att ta reda på de här fakta. Det här med, som någon skrev att ja, Jehova då verkar vara en krigisk gud. Men ni måste tänka på det här, att han startar inga krig, utan det här är kommentarer till redan pågående konflikter. Så när Jehova säger du ska inte dräpa, så du ska inte döda i de här 10 budorden, det är ju till människan, det är ju till dig, det är buden till människan som sen Jesus förfinar på jorden i den så kallade moderna tiden och framåt. Och där får man ju förstå då varför jag gör mina intron på det här sättet via min regissör då. En bekräftad historiebok, alltså det var bara ett sätt, jag skulle kunna kalla den vad som helst, va? Guds ord bekräftade eller vad som helst. Därför att man måste studera och läsa varför så mycket historia tas upp. Det har att göra med profeterna och fram till Hesekiel, Jeremia och de andra, Daniel. För att man ska förstå hur Gud gav information och instruktioner till sitt folk då, judarna. När han sen förkastade dem. Judarna är inte längre Guds folk sedan Babels torn och framåt, tror jag det. Nu säger jag tror, för att jag freebasar om Bibeln och det är ganska farligt, för att sitter det någon bibelkunnig och säger att han är helt snött ut, den där killen. Så att det, med lite så här då när jag säger vissa saker, då gör jag så här då när jag inte riktigt vet själv. Men från en viss tid i alla fall så blev judarna förkastade av Gud och är inte längre hans folk. Det skulle komma ett nytt folk i den yttersta tiden som skulle predika om Guds rike på hela den bebodda jorden, och sedan ska slutet komma. Precis som Jesus säger. Jag säger inte rakt ut vilken organisation det är. Det finns några det kan vara. Det finns några det inte kan vara. Och jag tror inte att det är de stora statsreligionerna. Alltså, ortodoxa kyrkan, katolska kyrkan och protestantiska kyrkan. De gör så kopiöst många fel emot Bibelns texter, emot Guds lära, emot Jesu lära. Så de är, troligtvis säger jag då för att vara på säkra sidan med såna här igen, falsk religion. Det är Satans huvudkontor helt enkelt. Va? Och Jesus beskriver ju till präster och fariseer och skriftlärda på den tiden exakt varför de är det. Hur de beter sig som visar att de är falsk religion. Igen, se hela Jesus of Nazareth, Jesus från Nazareth, här på YouTube, cirka 6 timmar i HD. Jag länkar den igen idag. För har man aldrig studerat Bibeln, har man aldrig läst på det sättet så att man förstår vad det här är för någonting, då ger den filmen faktiskt en grundkunskap, och den kan också ge ett sug, en hunger att vilja veta mer. Och då är det väldigt intressant att läsa till exempel Matteus, Markus, Lukas, Johannes, evangelierna i ett streck bara rakt upp och ner. Då lär man känna Jesus, kan jag säga.
När ni läser dem så kan ni tänka att ni behöver inte tänka på vad andra människor har sagt till er. Inte vad jag säger till er. Inte vad ni lär er i skolan eller av föräldrar eller vänner. Utan lyssna på orden direkt från Jesus i evangelierna. Då får ni en helt annan känsla för vem den personen är. Det var det jag ville få fram där bara. Så att kommentera gärna, skriv gärna mail om det är längre till tvtimsweden@gmail.com. Jag går igenom det med Johan, så tar vi upp det i framtida program. Jag ser ju att det finns ett otroligt intresse för de här frågorna. Och vi är inte några besserwisser som säger att så här är det, även om det kan låta så ibland, utan det är så här enligt oss. Och har man då en annan inställning till saker och ting så ska det belysas, så ta upp det. Jag kan ju ganska säkert säga från min sida att efter alla studier jag har gjort angående evolutionsteorier, the second law of thermodynamics, Darwin, Richard Dawkins böcker med flera naturvetenskap, a medical journal om hur hjärtat fungerar, hur cellerna fungerar, hur hjärnan fungerar. Jag kan säga det att det finns inte en chans enligt mig att vi kommer från ingenting. Tror man att vi kommer från ingenting som blev en liten cell som absolut inte kan komma till av sig själv. Helt omöjligt. Se de länkarna jag la igår till det avsnittet med mig och Johan. Gå verkligen in och klicka på de länkarna. Lyssna noga. Framförallt på den här James Troy, eller man hette. Klicka på den här textgrejen, kugghjulet, välj svenska och tänk efter vad han säger om cellen och livets uppkomst. Så kan man ju tänka därefter. Om det skulle vara någon annan religion, om det skulle vara någon annan gud, ja, varför då? Varför inte nöja sig med den äldste och den som har det bästa budskapet? Det är det jag och Johan tycker att Bibeln är och ger. All right. Var det något annat? Om idag? Ja, jag kan börja med att tacka igen. Och det är ett jäkla tackande här, men det måste man göra. Och det är inte bara för er som stöttar kanalen på olika sätt, utan, och då menar inte jag bara polska-ish, utan jag menar verkligen DJ'n, jag menar CR som skickar grejer, mina intron och annat, och många, många andra härliga kommentarer, tidningarna från dig, Yale till exempel. Jag ska fortfarande göra det avsnittet. Jag har haft otroliga spännande, eller man säger väl otroligt spännande möten med palmekunniga, inte bibelkunniga och Jesuskunniga, palmekunniga. Och det ska jag göra avsnitt om framöver. Jag bygger på lite här vad man har för ämnen och så. Jag håller på med en dokumentär om Prince. Den ska ni se. Även om grunden till den är gjord av svarta amerikaner som verkligen gillar Prince. Politiker bland annat, men även CNN-folk. Konstigt va? Men det var vänner till Prince i alla fall. Och de är ju så lite woke och lite Black Lives Matter och sådär. Men jag klipper bort det värsta av den struntgrejen och fokuserar på två saker. Vem var Prince och varför är han det största musikgeniet genom alla tider? Utan motstånd helt enkelt. Och vidare då och med Prince sista år. Den delen är fantastiskt intressant för er som kan Prince, kan jag säga. Jag kommer att försöka strunta i det här med upphovsrättsskydd och sånt. Så det blir rödat, men man brukar få lov att visa det. Är det någonting som gör att man inte ens får lov att visa det, då kommer jag lägga upp en del två när det gäller musik som jag vill visa. Vissa videosnuttar, vissa låtar kanske. Då lägger jag det på Swebtube och då länkar det som en del två. Det har jag igång, det har jag på gång så att säga. För framtiden här. Palme, Prince, men sen kommer det helt andra grejer. För att jag ska försöka äntligen dra igång grejer som jag tycker är roligare än bara det här eviga dravlet om vår regering som inte gör vad de ska i alla fall. Vad hade vi sen då? Jo, jag har en del resor planerade. Vi får se vilka av dem som blir av. Och då kommer jag att göra avsnitt helt enkelt på plats där jag är. Som nu i Prag senast till exempel. Är det någon som är konstintresserad? Är det någon som vill se fantastiska tavlor? Är det någon som vill köpa bra tavlor? Jag håller på med Dan Reeds tavlor. Dan Reed Network alltså, artisten som jag var nere och hälsade på nu i Prag då. Han har gjort en mängd härliga tavlor. Funderar på att göra ett avsnitt och be honom berätta om sin konst och vad det är för någonting inför hans nya film som han håller på att skapa. Jag hjälper honom med det. Försök få tag på folk som investerar i filmer helt enkelt. Jag håller på att prata med Cinemantrics då. Hans Montelius heter han va? Jag har inte fått tag på han personligen ännu. Anna känner honom lite grann. Jag tittar på heter det Nordsvenska Filminstitutet eller Filmföretaget eller Filmbolaget AB. Jag har inte riktigt fått napp där heller.
Är det någon av er där ute som känner till företag eller personer som investerar i internationella biofilmer så kallat, så hör av er till mig på tvtimsweden@gmail.com. Jag har ett supermaterial här som jag vill skicka och presentera till folk som är intresserade av att vara med i den här filmen på olika sätt. Han har redan jättemånga kända regissörer och skådespelare och folk runt omkring med. Och han har redan fått in stort kapital till filmen. Han saknar den sista summan och det är den jag håller på att hjälpa honom att dra in. Så, skulle det finnas någon där ute som har kontakt med filmskapare eller investerare till filmer och företag, så skriv bara hemsidor eller namn eller nummer så ska jag höra av mig till dem och se om de gillar hans presentation. Vad har jag sen på gång då? Jo, jag har en känd svensk skådespelare på gång som jag hoppas ska vilja vara med på TVTim Sweden på. Kanske inte en intervju, men ett litet snack helt enkelt. Det hade varit trevligt. Ska se om jag får igenom det. Det ska bli kul. All righty then. Jag gör så här. Peace, love and understanding. Ha en fantastisk helg. Ledsen Brynäs. Ni får börja nerifrån nu i Allsvenskan och kämpa uppåt med AIK och Djurgården. Vem vet, kanske någon av dem går upp förresten. Malmö behöver semester. Snart börjar fotbollsallsvenskan. 1 april. Malmös första match mot Kalmar. Märkligt, eftersom vi har Kalmar-personen Rydström som vår nya tränare och coach. Ah, jag vet inte riktigt vad jag ska säga om det, men vi får väl se. Vi har ett bra lag på pappret, Malmö FF, så att nu är vi inte med några kupper, vi är out överallt. Nu måste vi vinna SM-guld i år helt enkelt för att kunna vara med i Champions League framöver igen då. Det är nya, feta kosing till klubben. Jag vet inte vad de gör med pengarna. Det är väl styrelsen som tar högre löner bara, det är väl korrupt därmed. För jag tycker de enda spelarna som kommer till Malmö FF, det som Häcken gör och AIK, det är bara den här färgen från billiga länder. Märkligt, märkligt. Vart är den här svenska, skånska pågar någonstans i det blåa? Va? Okej, okay. Pisslar den ständigt som sagt till er alla idag.